Ja, men titta, vi har ju en hel hög här. Det där är krya, det är gamla människor. Du låg krya! Ja, men du ser, titta, de duger väl jättebra. Du lala! Du är inte, det där är krya! Och så är du feg också! Ja, ser jag ut som en fegis? Bara feg! Är det säkert att stå här? Ja. Vi kommer ju då från kampanjen Kampen i ringen, som, där jag heter Henrietta och här har vi Kim. Som vi redan fått höra så är det här en kampanj som pågår året runt, där vi bland annat har gillen, deltagarinitierade gillen, som bland bröllopsgillet som hon där ibland är lite våldsamt har berättat om. Men vi ska då berätta om sommarlivet som varje år utspelar sig i livebyn Berghem i Småland. Yes, KIR är som ni kanske känner till en av Sveriges äldsta livekampanjer, inne på 16:e året nu, tror vi, i alla fall. Vi räknar inte längre. Nej, och under åren har vi genomgått en hel del förändringar och många arrangörsbyten. I år är det en ganska ny arrangörsgrupp som med flera nya arrangörer som har flera nya idéer inför sommaren. Och årets live heter Trenner Runner, alltid vecka 28, 10-16 juli i år. Och i den väldigt rimliga liveavgiften på 600 kronor så ingår ordentlig frukost, ordentlig middag, varje dag, 5 dagar in live på värdshuset. Och KIR, eller då Kampen i ringen, är en vikinga-inspirerad by- och blankvapenkampanj som utspelar sig i det fiktiva landet Hunaland som ligger omgiven av en till stor del historiskt korrekt omvärld. Och vi är väldigt stolta över att vi har en väldigt stor åldersspridning på de här liven, där det är väldigt populärt för föräldrar att ta med sina barn. Yes, det funkar alltså för de som vill mysliva, sitta på värdshuset, göra precis vad de vill, som för de som vill ha ett mycket mer politiskt spel kring de efter som livet ofta kretsar kring. Men också ett spel på religion, till exempel mellan asatro och kristendom. Och nu i sommar då, vad kommer hända då? Jo, alltså som sagt, vi har en ny arrangörsgrupp med nya idéer och saker och ting kommer ställas vid sin spets, där samtliga samhällsklasser kommer behöva ta ställning. Och det innebär också att vi har en hel del eftersökta roller som kommer ha en stor betydelse för Hunalands framtid. Sök dem, är det hon försöker säga. Vi har alltså en hel del engagerade deltagare som ni ser på golvet. Så vi hoppas att ni vill bli en av dem. Kom på våra deltagare.